What? What? Jumbo kolla min stream. I also what? What? Det är en emellan oss. Uno. What? Jag visste inte att Jumbo hade en kanal med 13k subs. Se där ja. Se där ja. Spännande. Hallå Zacke. Tack Mattias. Tack så jättemycket VT Gaming, alltså det betyder så jäkla mycket. Hejdå. Är det du som pangar eller? Ja, jag fick båda. Det gick undan. Bak med mig. Kommer, kommer, kommer. Det är fight i folkets park. Han är en shot. Jag fick han. Är hans polare här med eller? Kom till mig. Kommer, kommer, kommer. Vilken vill du ha? Shut your mouth. Vadå? What? What? Jumbo kolla min stream. I also what? What? Bra dag, eller? Ja, du Linan! Bra dag, eller? Jag kan fan inte andas! Alltså, what? Alltså, what? Linan donerar 4000 och skriver Jaws är kung. Alltså vad i hela friden? En ny toppdonator. Det kan man verkligen säga. Alltså vad är det för jävla dag? Christian, det kommer nog inte upp för att i så fall har du gömt konto. Du vill inte visa vilka du subbar på. Alltså Lina, jag bara skakar. Vad gör du? Alltså Lina, vad gör du? Jag håller ju på att förstöra, Jo. Ja, jag bryter ihop. He broke me! Tifu kissade på sig, jag också. Oh my god! Hej Hanna, är det konstigt? Hej Fille, tack. Hej då Lama. Ismail, det är inte jag som bestämmer, det är YouTube som bestämmer.
Det finns en rift här, här borta alltså. Ja, jag är på väg. Som du säger, jag är helt förstörd alltså. Lina, du får ändå tänka på att jag är 30. Jag kan fan få hjärtklappning eller hjärtstopp. Vad heter det? Hjärtinfarkt. Hjärtinfarkt heter det. Oh my god. Det är folk nere i vattnet. Ah. Nej, han har sniper med. Och två var det också, jag såg bara en. Ja, de pushar. Magpro, det var väl på tiden att du subbade, va? Swanty, tack så jättemycket för subben. Gaby, tack för din sub också. Ni är ju sjuka, mina vänner. En av dem stack. En av dem stack, så resta mig. Så drar vi. Det finns fortfarande Rift kvar också. Precis under oss här nere i 120. Kommer han tillbaka, eller? Nej, han dog, alltså. Men det kommer ju två zombies. Här nere precis. Ankan, tack så mycket för din sub. Kom, hoppa, hoppa, hoppa. Vart är riften då? Ner för berget. Nej, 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 nej. Jag hoppas inte du missar det. Tack och lov. Jag har en chag sen. Ja, det är folk här inne i stormen precis innanför. Men du har någonstans där det är lugnt så jag kan ge dig chag. Ja. Jag har ett medkit också. Jag bara fortsätter mot ringen. Ja. Så Linan, vad gör du? Ja, 10 000. Ja, du menar 100 också. Ja, det vet jag inte. Kommer folk vill landa på oss? Oh no. Ta med det om du kan. Ja, klarar du att hålla dig vid liv då? Ja, han är taggad här. Bra. Linan! Hej Ellen, hej Overt. Yes, 10 000. Hej Per. Jimmy. Bra. Erkan, Fille King, tack för era subs också. Ni är riktiga legender. Jag har ju för mycket grejer på mig. Alltså vilket jävla community. Det ligger en big kyl här. Uff. Eller ta kärgen om du vill eller? Oh, ja, vad fint. Nej, det är två big kyls i och för sig så jag kan inte klippa båda dem. Så sparar vi kärgen. Tack Tim och Hugo, tack. Hej Emma. Hej William. Natte, om du klickar högst upp på det här, hans namn så ser du hur mycket det är. Jag vågar knappt säga det högt, alltså. En slant. En slant. Ja du, jag bygger upp. En halv månadslön. Jag bygger upp, då hoppar vi. Tjena Abbe, hej Ville. Hej Anna. Tjena Oliver, tjena Gameplayers. Mina vänner, glöm inte lämna tumme upp, glöm inte prenumerera om ni är nya, glöm inte like och alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag är mållös. 10 000 subs och 4 000 i donation på samma dag! Vad är det som händer? Ska vi klippa varsin bil eller? Ja, jag såg ett medkit här. Oh, fancy. Om vi... Eller hoppade. Ja, jag såg det, men det är folk kvar, va? Ja, det är det. Många zombies för dig, bara så du vet det. Ja, jag vet. Ska vi gå framåt mot huset? Ja, jag kommer ta liv. Ja, okej, gör det, gör det. Jag gömmer mig lite så länge. Oliver, tack så jättemycket för din sub. Legender, du, min vän. Åh, zombies! De är väl underbara? Kommer två med mig! Kan du hålla dig vid liv? Ja, jag försöker. Kommer. Var det han som... Åh nej, så ramlade jag ner.
Jag såg inte var han tog vägen då. Är han högst upp eller? Han är på mig. Så går jag högst upp. Ska jag slå ner skiten? Jag gör det om du vill. Jag har snackat därifrån. Nej, mycket bra. Han skjuter på mig. Och han är ju här också. Nej! Han är finisher. Och han ska inte spela på en EU-server egentligen. Fuck, så tar jag fall damage ändå. Jag har så dåligt med material med. Viktor, tack så jättemycket för subben. Legender du min vän. In i kärn bara. Om du kan. Har du min kärg också? En utav dem. Yeah boy. Jag har massa skott fortfarande. Där framme till exempel. 5 HP. Får man vara nöjd att man överlevde. Christian kostar 49 kronor i månaden. Emil, den är inte grön längre. Det är dollartecknet bara. Ja, jag har spelat med Dulle Diff. Slå upp i luten. Ja, Linnea, jag ska kolla den här. Jag är så jävla irriterad på zombiesarna bara. Jag trodde zombie var en människa. Bara på dem. Ja, den är grön, spöven. Tjena, Affe. Nope.
Riktigt bra spelat. Tack min broder. 4000, 2 nya sponsorer, 10 000 subs och en jävla god vinst. Helt sinnessjuk dag alltså.